TV2s stora tittarjulklapp. Två program om Greta Garbo, den fattiga söderbönan som blev Hollywoods drottning. Julafton och juldagen i TV2. Med snabbrepriser dagen därpå. Slå er till ro och njut av två timmar Garbo och följ den gudomligas väg från pub i Stockholm till MGM i Hollywood. Ja, det gällde alltså julafton, men den här